skitjobbig. Som du. Han är så jävla jobbig. Varför? Jag skämtar, han är jättesnäll. Jag vet. Han är jättesnäll, han klättrar här i könet. Jag vet, jag är katt. Ja, men hallå. Jag landar alltid på Gebsch, bena. Gebsch här. Katten landar alltid på bena. Hoppa då, eller gå längre upp så att jag också kan komma. Jag landar alltid på bena. Titta du. Han ska vara. Jag tror inte katter behöver göra så där. Han landar alltid på bena. Han behöver alltid göra så här. Ta mitt fel håll. Katten har alltid på benen som sagt. Va? Vad gör ni? Han ska hoppa ner. Fan en katt. Love, Love landar alltid på benen. Ja. Ska hoppa ner nu? Landar alltid på benen. Ja, katt landar alltid på benen. Kanske inte Love, men... Nej. Vänta. Nej, nej. Ja, det kanske blir för ljus för er. Nej, nej, nu blev det fel. Kom igen, men hoppa. Trixel! Ja! Från korgen, ring upp! Ring upp! Nej, det är inte. Och så... Nu blir det ris där! Jävlar! För snö! Fan! Love står där. Vad ska hon göra? Kär Love. Love. Love, Love. Vi ses hemma hos Mäna. Gud vad, nu börjar vi. Ja. Så nu är vi hemma. Pappa här. Är det för ljust eller? Det är inte så ljust. Liksom du liksom. Alltså vi tittar på Hancock. Hancock. Det är en sådana dålig bild där va? Växter slår igen. Ja. Fodralet va? Det är det. Jo. Ja, men jag måste ha på den för att kunna se mig. Det är mörkt inne. Men nu ligger vi och sover. Ja, vi tittar på den där filmen. Nu är det reklam. Ja. Jag vet inte vad mer jag ska säga liksom. Så. Det är jag fan. Nej. Det är bara du som blir bländad. Jag blir inte bländad liksom. Det är bara du som är blind. Du har inget hår, ingen tjej. Du är fag och jag är swag. Off. Ja. Det är så min pappa är. Fuck off. Det är så min pappa. Ja. Nej, det måste byta till något bättre. Nej, det heter något för tjejerna. Är de österrike? Ja, men vi ses sen någon gång. Så, hej, vänta. Ja, den är på, okej. Okay. Så, men... Kim. Ja. Är det ljust, eller? Det är inte så ljust. Är jag jobbig? Ja, men... vi ska gå och lägga oss nu, typ. Elvira, titta lite på tv och sånt. Ni vet vad jag har mina hörlurar, jag använder inte dem. Jag tog fram det, så vad ska jag göra? Och ni vet till... Så. Hon är med på 1-2 innan. Hon är med på reklam och sen så 1-2 innan. Eller hon var. Och sen så slutade hon. Kutta. Så kutta. Eller kutta här. Ja, men vi tittar på Hancock fortfarande. Den är inte slut än. Men jag vet inte. Pappa tittar på den.
Vi ska komma och lämna honom. Det är så konstigt när man liksom har ljuset på, om jag tar bort den så blir man... Ja. Ja, jag vet inte vad mer jag skulle säga. Men vi får ses i nästa video. Like, abonnera, ses vi i nästa video.